Ebba Andersson som vann första loppet och är två här idag totalt i den här minitouren. Vad har du för känslor i kroppen nu? Det är såklart surt att vara den som drar det kortaste strået, men jag gjorde det jag kunde där ute och då var Frida den bättre av oss idag. Ni låg ju med varandra i princip hela det här loppet in till att det skulle avgöras de sista 100 metrarna. Hur upplever du avslutningen? Alltså vi går ju hårt i sista backen, sen är det ingen riktigt som vill ta initiativ på krönet där och jag tänkte att nej, alltså nu har Frida legat i rygg på mig i stort sett hela loppet, så att nu är det mest för om jag får ta rygg på henne. Så då gick det ganska sakta för Frida, jag var inte så sugen på det heller, men sen så när vi började närma stadion så tryckte hon och då var jag helt enkelt inte tillräckligt stark. Jag hörde Frida berätta att hon hade varit på dina skidor några gånger under loppet och fått sig en tillsägelse. Stämmer det? Ja, jag blev ganska sur på henne faktiskt och skrek. Jag vände mig om och bara, alltså du är så jobbig Frida. Okej. Okay. Hur jobbigt är det när man har en konkurrens så pass nära under loppet? Nej, men såklart så blir det ju ytterligare lite stress och att man tappar ju som en del av sin egna rytm och kan inte riktigt driva ut steget så som man vill, men det gäller ju bara att försöka hantera det och ja, just idag så var ju mitt sätt just att bara ge henne en liten känga. Var det helt regelrätt hela vägen då? Ja, det skulle jag säga. Hon bröt inte mot några regler. Sen retade hon ju upp mig, det ska jag väl att säga. Ja. Går sånt in på liksom under skinnet på dig under loppet? Är det någonting som liksom skapar lite extra energi och glöd inom dig? Ja, så jag blev ännu mer så här, bara att fan, så kan jag inte bara åka ifrån henne så att jag slipper ha en bak på skidorna. Men hon var stark och gav sig inte alls. Så, ja, då var det bara att försöka att hålla fokus på mitt och så sen istället förbereda sig på att försöka gå med henne, för att jag var ju övertygad om att hon verkligen skulle gå hårt på stakningen här på slutet och där är hon snäppet bättre än mig för tillfället, så är det bara hem och försöka förbereda sig bättre inför nästa säsong. Jag måste fråga, är ni vänner nu? Ja, det tror jag. Jag har gått och klappat om henne flera gånger här efter att ha sagt hur stark hon var och bra gjort och så. Så det hoppas jag. Åtminstone från min sida. Men berätta om känslorna efter loppet. Vi såg att det var lite snabb grattisklapp och sen så stack du iväg för att samla dig lite. Hur mycket sved den här förlusten idag på hemmaplan? Nej, men det är bara att gratulera henne till att hon är den starkaste här på Halstaberget. Både igår och idag. Och så var hon värd den där lilla dunken. Men sen mer än så vill jag inte säga där och då. För som sagt, jag behövde bara kyla ner mig några sekunder. Hur sugen är du på revansch här uppe på Halstaberget någon gång i framtiden? Ja, men alltså jag tänker att det lär ju säkert ge tillfälle redan under träningssäsongen. Så ja, jag får nog chans till revansch, förhoppningsvis.